Åh, hej! Ni undrar vad jag håller på med. Jo, jag lyssnar på min senaste podcast som finns ute nu på Patreon. Och så använder jag Patreon-appen där jag har nu laddat ner programmet så jag kan lyssna det utan att jag använder internet. Åh, vad bra jag säger. Ja, ni vill ju också lyssna vad jag säger. Ja, men då får ni gå in på patreon.com/pss och lyssna där. Annars får ni vänta en vecka innan det kommer till YouTube. Ja, ni får gå iväg. Jag är lite uppvagen.